Jag spenderar kvällen i Sorgoshytterna med ett enda mål egentligen. Att jag ska lyckas få tag på någon karta för turen vidare. Det här är priset jag betalar för att ta ett steg i taget. För rätt vad det är så har det blivit många fler steg än jag trodde. Och jag är ledig en vecka till och skulle vilja fortsätta min vandring. Idag börjar jag dagen med lite fix och tricks. Ska på med några skavsårsplåster. Och framförallt så kammar jag håret. Jag hade inte med mig någon borste så jag får passa på att ta en gaffel när jag kommer förbi en stuga. Och dessutom närmar jag mig civilisationen. Kanske inte så dumt att göra något nytt åt det här. Men det är fin utsikt i alla fall. Återigen har jag haft turen att träffa snälla människor i DNTs stugor. I huvudstugan hittade jag en tysk man som hade några översiktskartor som jag fick ta bilder på. Inte helt optimalt för jag kommer måste leta nya kartor nästan varje dag. Men för dagen idag så är det gott nog. Jag sitter och trycker i skuggan för att komma undan solen. Nybakt bröd och ost. Det är en pangfrukost här. Såklart med gröten innan men... Så njuter jag i skuggan. Hoppas att det kanske mulnar på lite under dagen för solen tar hårt. Jag klarar inte solen bra. Men det kan vara fint. Idag blir en spännande dag. Mycket brant utför. Det har god frukost, underskatta inte det. Efter 15 dagar ute. Jag vet inte hur det syns hur brant det är, men det är liksom rakt upp. Det är en bra start på dagen. Det är så dubbelt att gå så här i områden med smältande glaciärer. Det är ju väldigt, väldigt fint. Det blir väldigt löst och lerigt att gå, men framförallt så ser man hur fort allt smälter. Det går ju extremt fort. Väldigt bra markerat hela vägen ner. Imponerande. Dagens lunch. Torrkött, lite bröd. Vatten, nötter och choklad. Vardagslyx. Den har man ha. Det går inga stora mängder choklad. Och det har jag inte. En liten bit om dagen. Det är bra. Vilken dag. Vilket vandringsväder alltså.
nere i kopparbrytningens fästen. Man känner det verkligen på lukten. Det är lite märkligt. Svunna tider. Första gången jag ser ett märke. Och det är när jag avslutar del 3 av Nordlandsruta. Den avslutas här i Ny-Södertälma fjällstue. Ska in och gömma mig från solen ett tag innan jag fortsätter. Typisk eftermiddagsskugga. Det blir bra. Det börjar bli rutin att gömma mig för solen så här på eftermiddagarna. Och som en bonus har jag laddat telefonen och gjort lite fynd. Men det håller jag gömt så här bland andra människor och fortsätter istället vidare. Så, förhoppningsvis de brantaste backarna både upp och ner i jord. Så det är 5 kilometer kvar på grusväg. Hoppas jag. Så får jag lite roligare vandring imorgon. Mer norskt. Så här kan det väl inte bli, va? Egentligen fina fjäll. Men också dämda sjöar, kraftverk och anläggningsvägar. En klassiker. Jag tänkte jag skulle tälta här. Det skulle finnas 2 bäckar utmarkerade på kartan. Båda är tom. Så jag tar mig emot att fortsätta gå uppåt. Men jag måste ju ha vatten. Det är inga alternativ att gå ner till sjön här nere. Tomma bäckar. Tyckte att jag var smart idag. När det var soligt och varmt så la jag mig bakom en av topparna. Så att det kanske skuggar lite tidigare. Man måste ju vara vaken så länge annars. När man precis fått in alla grejer och fått upp tältet. Nu kom regnet. Junkerdalen. Blom i vattnet. Det är ett litet härligt tankeexperiment man har när man har gått lite längre än man har tänkt. Men jag smög in på Ny-Södertälma hyttan där. Där har jag fyndat lite tjuvgods. Så att nu har jag kartor som täcker helt hit jag tänker gå. Det var härligt. Det var väldigt glädjande att liksom ha packkartor. Det står inga broar och sånt där utmärkt. Men stigarna finns. Vilken dag det varit. Jag vaknade upp till ett helt stilla Sorgushytta och solen bara stekte. Och så var jag rädd för alla utförsbackar som skulle komma, så var det mest uppförsbackar. Det var ändå lite roligt. Det är ganska typiskt om man går och nöjer sig för någonting så blir det typ tvärtom. Så det var ganska härligt att rassla upp och rassla ner till Ny-Södertälma där jag faktiskt avslutade del 3 tror jag att det var av Nordlandsrutan. Så nu har jag kommit igång på del 4. Och idag, det roligaste idag, det var nog att jag fick träffa hyttevärden från Tjärvehytta. Och det är den hyttan som jag kommer att basera imorgon förhoppningsvis. Men det roliga med att träffa han, det var förutom att liksom se att de gubbarna är ute i marken och i fjället. Så berättar en massa roliga saker om hyttan och om hur de jobbar och sådär i turistföreningen här i Södertälma och sådär. Så det var väldigt roligt. Jag ser fram emot att få komma dit också. Och så passade jag på och tackade för allt gott arbete de gör. För att jag aldrig sett så här välmarkerade leder som jag har sett i Södertälma. På norsk sida alltså. Så
heads up för Sulitjelma turistförening. Nu är det dags att fälla in årorna i det här tältet. Ny dag imorgon. Frukost i tältet. Havregrynsgröt. Något lite torkat var det i här. Det var lite kokos. Pumpa. Strön heter det, va? Och en rejäl dusk olja. Regnig dag. Men förhoppningsvis slutar vi i en stuga. Vi får se. Morgonpasset var att klättra upp från sjön. Hit upp. Nu är vi tillbaka till Svabergen. Och är det torrt, då är det ganska fint. För då är det ganska lättgådd. Jag hoppas att det blir torrt idag. Det är väldigt fint märka löjper. Jag är imponerad av Sulitjelma. Det är väldigt lyxigt tycker jag att kunna gå till fjälls så här på väldigt välmarkerade leder. Men det är ingen stig. För det är så få människor som går här så det är ingen slitage. Det är ju en ynnest faktiskt. Väldigt härligt. Fjällabben har varit en ständig följeslagare faktiskt. Nej, jag ska inte störa. I Norge är nästan broarna värst för de höjdrädda. Jag kan inte ens klättra på. Det går ju som rakt ner här. Nej, jag får lägga bort den här. Intressant skylt. Man undrar vart den här campingen är någonstans. Jag har svårt att se den. Ner i skogen och vänder. Ganska blött. Även om det är uppehåll så blir man sjöblöt av alla träkvistar och grenar. Där har vi en markering. De här vidjunglarna och björksnåren, de är ganska tuff faktiskt. Det är lätt att snubbla. Värsta dagen på ett bra tag faktiskt. Det började fint sen jag gått till vitesnår och till midjan, helt sjöblöt från midjan och neråt. Och då passar det perfekt att ha lite mer
regn också, så det var helt knallstilla. Så det var det myggligt, så fantastiskt kan man säga. Ganska fint ändå. Även om jag är bra nog långt ner i storkällaren. Nu är det bara pannben. Fötterna är så bra när de har gått blöt i 6 timmar, så det bara plaskar om skorna. Efter en rejält tung och blöt dag är det blandade känslor att komma fram till en stuga. Jag har ju tänkt att jag ska sova i stugor som jag tycker känns små och mysiga, och nu har jag kommit fram till en större. Men utan att vara torr på en enda millimeter av kroppen så väljer jag ändå att sova inomhus. Det börjar på att vara dags att lämna Tjörvi hytta. Där jag tog in i natt. Igår gick jag ju i vid snår upp till midjan. Hon var sjöblöt, det bara regnade, vattnet kom från alla håll och kanter. Så jag tänkte att jag går in hit och så torkar lite. Inte ens sulorna har hunnit torka, trots att jag eldar som en, jag ska inte säga som en tok, men ganska mycket. Men nu är i alla fall ryggsäcken packad. På schemat står ännu en dag, säkert minst 8 timmar runt en sjö. Jag hoppas att det inte är myrkratt, men det kommer komma vatten från alla håll och kanter idag också. Jag hoppas det kommer lite vind så jag slipper myggen i alla fall. Jag träffade en av dem som jobbade i Sulitjelma turistförening, och han sa att det är en väldigt dryg väg jag har framför mig. Alltså dryg vandring. Vi får hoppas att så inte är fallet. Och även om det är lite jobbigt att lämna stugvärmen så är det nog dags. En regnig natt i tält. Nu har jag framför mig. Okej. 1, 2, 3. Helt perfekt när det är nyregna. Det är som att gå igenom en dusch. I den änden av sjön började jag. Jag börjar min väg runt. Jag ska följa den här hela dagen. Nu är jag på väg och ska runda den här västflanken. Där. Och sen komma tillbaks för att komma i dalgången. Där. Så ingen genväg direkt. Ballavre är verkligen en stor sjö. Och jag får känslan av att dugnadsfolket i Sulitjelma turistförening har rätt. Gå en hel dag runt en enda sjö. Vatten som kommer från kompassens alla riktningar. Och så en sinande matpåse. Den här dagen kommer verkligen bli en av de tuffaste.